Ja, jag står nu och har Magdalena Eriksson. Var du målskytt eller blev du det till slut? Alltså i min värld så touchade den min rygg, jag känner touchen. Sen, så jag skulle säga ja. Våra kommentatorer Anna Marklund och Ola Brännholm, de pratade om att var det Zecira Musovic som hade fått din rygg och svullna upp lite extra så att den tog på ryggen? Kan vara så. Var det Sessi som tacklade mig bakifrån? Ja, okej. Det kan vara så. Men hur gick det då den här matchen? 1-0, det låg långt inne. Vad var det som hände? Nej, men Irland sätter upp en tuff match för oss. De ligger kompakt, de gör det svårt för oss, de försöker att sakta ner spelet hela tiden. Jag tycker vi vinner fullt rättvist, vi skapar mer målchanser, har mycket mer boll och vi kontrollerar matchen. Men de gör det tufft för oss och det är så jäkla gött att vi tar 3 poäng idag, det var det allra viktigaste. Mot ett sånt här motstånd, när ni inte får igenom ert eget spel, vad kan ni göra för att liksom förbättra det men till framtiden inte minst? Nej, men det handlar om att vara ännu mer bestämda i vårt spel och spela snabbare i vårt passningsspel och försöka trötta ut motståndare ännu mer, vilket jag tycker att vi gör. Vi visste att Irland skulle orka första 45, 60. Sen tycker jag vi tar över mer och till slut äter vi upp dem. Vi skapar tillräckligt många situationer för att vinna matchen, tycker jag. Men det är tuffa matcher, det är ingenting som kommer lätt nu för tiden och så är det i A-gruppen i Nations League och det var bara så jäkla viktigt att vi tog 3 poäng idag. Nu är det ju Frankrike som väntar om drygt en månad. Kommer det här spelet räcka och duga för ett sånt motstånd? Det kommer bli en helt annan match. Alltså, Frankrike kommer inte spela 4-5-1 och backa hem mot oss. Det kommer bli en öppen match och det kommer krävas något helt annat av oss. Så att det är svårt att jämföra, men det är klart att vi är hela tiden under utveckling och vi kan hela tiden göra det bättre. Så det handlar om att lära oss av de här 4 matcherna vi har spelat nu och spetsa till det i juli, för det är då allting kommer att avgöras. Tack! Filippa Angeldal, till att börja med, ni vann till slut, men det låg långt inne. Ja, gud ja. Väldigt skönt att vi fick in en boll och gå härifrån med 3 poäng. Det var det som var målet innan den här samlingen, att gå härifrån med 6 poäng, så otroligt skönt. Och för egen del då, vad var det, 69:e, om jag inte har helt fel, tror jag, blev du utbytt. Vad berodde det på? Är det lugnt med kroppen, tänkte jag säga? Ja, det är inga problem. Det var lugnt, så nu gjorde byten och Benny kom in med friska ben, så det var bra. Du var inte jättenöjd med det, såg du ut som. Ville du spela vidare? Det är klart man alltid vill spela vidare. Det tror jag alla vill, så nej. Alla vill bara spela. Men vad säger du om den här matchen då? Vad var det som gjorde att det ändå låg så långt in? Nej, men det är ett bra lag och vi försöker mala på och komma igenom dem, och jag tycker vi har bra chanser i första halvlek, men det är sista delen som inte riktigt går fram, men vi fortsätter att tro på det och till slut så kommer en hörna och vi får äntligen in ett mål, och idag var det som avgjorde. När vi spelade borta så gjorde vi 3 kontringsmål och vi är starka överallt, så när inte det funkar så är vi vassa på fasta situationer. Och det första samling som nybliven mamma. Du fick inte göra mål och fira så, men vad betyder det att få komma härifrån med liksom dubbla segrar? Nej, men såklart jätteskönt. Det var det jag ville när jag kom till den här samlingen, så det är otroligt skönt. Hur mycket längtar du till bebisen? Otroligt mycket. Jag ska hem ikväll. Jonna Andersson, Magdalena Eriksson har redan firat målet som sitt eget. Och hon påstår att det touchade ryggen. Men det kan mycket väl ha varit du som satte in den. Berätta, hur kändes det att få in den ännu en gång på en fast situation och hörna? Nej, men otroligt skönt. Struntar väl lite i vem som är på den eller om ingen är på den. Men så sjukt skönt. Vi krigar den här matchen. Det är inte lätt, men vi får många fasta situationer och det är nära. Så att det är skönt när den sitter. Otroligt ruffigt där ute, håller du med mig? Ja, och det var det även borta också på den matchen, så att vi var förberedda på det och att det skulle bli tufft. Men ja, det är som det. Men vad kan ni ta med er från den här matchen? För just att målet låg så himla långt inne och att det var 85-84 minuten först. Vad betyder det att ta med sig till nästa match med Frankrike? Nej, men vi behöver ha ett tålamod. Vi vet att det är ett tufft Irland vi möter och att det kan krävas. Vi vet vi mötte dem 2 matcher tidigare där det blev väldigt jämnt och jag tror det blev 1-1 och bara 1-0. Så att det är ett tufft lag vi möter och att vi har tålamod och vi kommer till chanser i första halvlek och vi trycker mycket på att bara försöka fortsätta. Så länge vi är noga i vår balans defensivt så kände vi att det kommer komma till slut.
Och vad sa ni till varandra i halvtidsvilan? För det kändes som att ni började på ett sätt som man kanske hade velat se redan i första halvlek. Men det hände någonting till andra halvlek. Vad sa ni till varandra? Nej, men bara att fortsätta ha fart i bollen och fortsätta göra det som funkar och spela på full tillslag och utnyttja de ytorna som de ger oss. De spelade lite annorlunda formation nu, vilket gav lite andra ytor, så att vi behövde komma in i matchen och sen, som du säger, kunna komma ut i andra halvlek med lite mer energi. Zecira Musovic, du fick både knän i magen och du flög på Magdalena Eriksson. Berätta om den här matchen. Ja, men som förväntat. Alltså det var verkligen så jag föreställde mig att matchbilden skulle vara. Inte så mycket lägen för Irland, men att man skulle behöva vara vaken på deras offensiva fasta situationer. Och det är det vi ser idag, att de forcerar i slutet och de lägger in allt. Jag saknade bara den där långa inkasttjejen. Vi alla saknade henne faktiskt. Men du, den här matchen, vad kan ni ta med från det? För just målskyttet, försvaret var ju väldigt stabilt, men liksom framåt så tog ni inte riktigt vara på chanserna som gavs. 85:e, 84:e, det är väldigt sent in på matchen. Och på en fast situation. Vi har sett det förr. Nej, men det är ett bra försvarslag som vi möter idag. Vi visste att de skulle göra det kompakta. Känslan säger att vi inte kommer till tillräckligt mycket farliga, öppna målchanser. Så vi får se hur vi kan egentligen skapa det. Men det är förväntad matchbild. Irland gör det väldigt svårt bakåt. Det jag tycker vi är bra, att vi har tålamod. Vi skippar frustrationen och behåller lugnet och väntar tålamodigt på den där chansen. Och den kommer via en fast situation. Så det är bra. För egen del då, det är alltid det här snacket. Det är du eller Jennifer Falk som ska stå i målet. Nu har du fått 2 matcher i rad mot Frankrike. Vad hoppas du? Eller jag vet ju vad du hoppas på, men vad motiverar för att du ska liksom få fortsätta och stå i det här kvalet? Nej, men därför jag nästan backa bandet. Inför den här samlingen så var det ett stort fokus för mig på Irlandsmatcherna och få stå först och främst den första matchen. Jag kom in med ett väldigt fint självförtroende med en jättebra avslutning i Chelsea och är någonstans inne i min livsform. Nu har jag haft 2 bra matcher här. Vi har 2 vinster och jag är väldigt glad över det. Nu blir det hem och gnugga på fler detaljer i några veckor och sen nästa landslagssamling så får vi se hur det ser ut. Du är ju väldigt bra på just gnugga detaljer och att liksom jobba på det mentala. Hur mycket har det mentala arbetet liksom varit viktigt för dig i just såna här lägen där det är du eller inte du, vem det nu än är? Ja, men jätteviktigt. Jag märker bara själv inför den här matchen kontra inför förra matchen. Inför förra matchen, man satt på bänken matchen innan det, fast man tyckte att man skulle spela. Man kommer in, det är mycket känslor, det är mycket tankar. Man vill göra bra ifrån sig. Det är en viss press som man bygger upp för sig själv. Och hjärnan börjar spöka. Så märker man när man får ytterligare förtroende i den andra matchen och då helt plötsligt är det ett helt annat lugn inom mig. Så det är väldigt viktigt med förtroende. Oavsett hur mycket jag gnuggar på detaljer och jobbar med det mentala så vill man känna förtroendet från tränaren. Och det känns väldigt skönt att jag har fått de här 2 matcherna. Och förhoppningsvis, som jag sa, så kan vi bygga vidare på det här. Peter Gerhardsson, till att börja med, fick du ut det du ville av den här matchen, förutom en seger? Jag bryr mig inte. Nej, men vi vann matchen och det är liksom det som var det viktiga. Sen får man titta efteråt på... Vi har ju mött dem här, det är 4:e gången vi möter dem. Och, vi har haft en 3-0, 2-1-0, en 1-1. Så att vi vet, alltså de är svåra och jobbiga. Så det finns säkert saker. Och, nu gjorde vi första målet väldigt sent, men annars är det ju... Jag tyckte vi var försvarsmässigt bättre idag än vad vi var första kvarten där borta. Så att på den delen försvarsmässigt så finns det inte så mycket. Men sen är det små marginaler ibland med att få det här sista läget. Så att, ja, det var viktigt att vinna matchen, det gjorde vi. Och förutom att det var otroligt grinigt ute på planen, det var tufft, det ruffades åt alla håll och båda håll egentligen. Men du var också framme till fjärdedomaren flera gånger och diskuterade och liksom tyckte saker och ting. Vad var det för situationer? Nej, men det har väl... Det är väl 2 saker liksom, som jag, utifrån vad jag ser, det är ju när man är smart. Alltså det handlar om att fuska på ett smart sätt och domarna måste hindra det. När man tar ett inkast 10 meter, man har en frispark, flyttar den 10 meter. Man måste inse liksom att 10 meter, det kommer man mycket längre på, in i straffområdet och så vidare. Och, de är smarta i det här. De är jättebra på att göra de här sakerna. Och det är upp till, så att det var det jag påtalade. Och sen var det också första på som är tiden, för att oftast så när man maskar, som deras målvakt gjorde väldigt mycket där, så gör man ju, står det 0-0 så bryr man sig inte. Men det var en medveten strategi från deras, vilket
inte fel av dem, men det måste också domarna kanske markera på ett tidigare sätt, att det får inte ta för lång tid med insparkar. De hade ju en hel del och det tog långt, så att det var ju på så sätt en väldigt en match som blev tempofattig emellanåt. För att skulle man mäta hur mycket bollen var i spel så var det säkert en av de minsta när det gäller den delen. Så det var mer dem. Annars har jag inga saker liksom i bedömning ut eller sådana saker. Det kan man inte. Men när det gäller spelmässigt, när det här Sverige möter lag som Irland till exempel, då har man lite svårt att föra spelet. Medan om man möter England, Frankrike, då helt plötsligt har man helt annat, men får behålla sitt tempo. Så håller du med mig om att det var svårt för Sverige att föra spelet dit ni ville? Ja, emellanåt. Nu var det lite annorlunda. De klev ju upp lite högre i andra, ändrade sin formation. Men när vi mötte dem borta så klev de väldigt högt. Så då fick ju vi mycket mer kontringar, men det fick vi inte då. Och då är det ju så att då måste man bearbeta motståndarna. Sen när man tappar den högt upp och kan återerövra den, så kan man ändå skapa målchanser ut efter det. Så att det är svårt med att hitta in på rätt fötter och hitta de här besluten och så vidare. Och framförallt, och det har jag sagt hur många gånger som helst, man kan inte jämföra ett landslag med klubblag. Klubblag har ju hur mycket tid som helst att träna relationer och träna spel och sådana saker. De här kommer liksom, det är väldigt kort tid, och det gör att den delen är också svårare kanske i ett landslag än det är i ett klubblag.